Komm, dann links, rechts. Hej! Hej! Går det bra om vi båda är med? Jag har lite svårt för svenskan, så vi tar gärna ihop. Ja, absolut. Kan ni berätta lite vad ni vill prata om? Vi vill vara ihop, men snart kommer ens familj hit. Och det är egentligen bra. Men då kan vi inte fortsätta att vara ihop, för de kommer inte acceptera vår relation. Vad är det som får er att tro att de inte skulle tycka om att ni är tillsammans? Ja, jag älskar min familj. Men jag tänker att de kommer att vilja att jag ska gifta mig med någon som de känner. Inte det som jag vill. Jag förstår. Det finns ganska många som är i samma situation som er. Och då finns det också hjälp att få ens familj att acceptera ens val. Men om det inte skulle vara så är det viktigt att komma ihåg att man faktiskt själv kan bestämma vem man vill vara tillsammans med. Det finns ingen som kan tvinga en att gifta sig med någon som man själv inte vill. Men tvinga? Matchbor. Ja. Men det var jättebra att ni kontaktade oss, att vi kan hjälpa er med det här. Och jag tycker att vi bokar in att träffas igen så att vi kan prata om hur det går när de kommer hit. Gärna. Då ses vi snart igen. Och skulle det vara någonting däremellan så vet ni att ni alltid kan ringa tillbaka eller så kan ni komma och besöka oss här på mottagningen. Och vi kan fixa en tolk till dig i resan nästa gång. Tack så mycket.